skulle bli tagit. Jag går just nu och bär på Neas diabetesgrejer. Väger ungefär 10,5 kilo. Så jävligt tungt. Min kompis hörde av sig. Vi glömde en grej i hans lägenhet. Neas rakhyvel. Ten of fem. Väntar på City Line Train. Det är vi och thaiarna. We are one with the locals. Finally! Vi har kommit in till någorlunda centrala Bangkok. Vi tog tåget som kostade, vad var det? 35 baht per person. Vilket är equals nothing. Nu ska vi försöka hitta ett hotell eller en hostel, någonting i dagarna, och se vart vi ska sova för natten. Första tumpikturen! Ska du ta ut den där och sätta fast den först? Ah, den börjar på att spela in utan att jag... Ja, vad roligt! Men det är ju sån här vanlig spärr som du har liksom, du trycker undan. Ja, men jag försöker. Den här, för låna. Men alltså. What the fuck? Ah! Våld löser allt! Ja, det gjorde det. Varsågod. Nu ligger vi här på vårt första hotellrum. Vi sätter på lite problem. Direkt efter att vi hade landat och kommit in till Bangkok så fick Nia lågt blodsocker, så det var liksom... Det blev lite kinkigt och krisigt, och vi behövde hitta ett boende så snart som möjligt för att hon fick liksom inte riktigt upp sockret. Men det är bra nu. Det är perfekt. Och vi har sovit och vi har ätit. Har inte spelat... Ah! Fluga i mitt öga! Jävlar! Fan, jag försöker bara spela in en film och så kommer flugan rakt in i ögat. Jävlar. Vill också vara med på film. Den får inte vara med på filmen. Det här hotellrummet är... Det är skitigt och det är fult och förmodligen så betalar vi överpris, men det får vara som det är. Vi behövde ju bara någonstans att sova. Vi upptäckte att efter 2 timmar i Bangkok så är vi inga storstadsmänniskor. Så imorgon ska vi gå lite på Koh Samui Road. Och sen på tisdagen så åker vi vidare till Chiang Mai. Vi tror att det kommer att bli bättre för oss. Ja, jag verkar sitta och prata med mig själv för kameran slutar att spela in.
Jävla bajskamera. Oh, ja. I alla fall. Allting löser sig. Allting är gött. Allting är bra. Även fast det kanske inte ser ut så på mitt ansikte. Men det är nog bara för det. Det är bara för det, tror jag. Så vi har köpt vatten och lite chips som ser ut som typ pommespinnes, för vi orkade inte vara allt för wild and crazy ikväll. Så nu ska vi ta och titta på lite serier och sen ska vi sova, och imorgon så blir det utflykter. Yeah. Så peeps, ha det bra. Men alltså Mia, sluta starta om din jävla telefon varje gång jag spelar el. Ser du inte här? Jag sitter och pratar med våra fantastiska typ 15 fans vi har. Precis. Fruntimmer. Ja. Det syns, hörni.